Pike Hero 2017 presenteras i samarbete med Älvdalens sportfiskeutbildning, Headbanger Lures, Catch with Care, Minn Kota, Hummingbird, Astrid Lindgrens Vimmerby, Westgear, Mercury och Alumacraft. Jag heter Matilda Lejon och det här är Pike Hero 2017. Varmt välkomna tillbaka till avsnitt 2 av Pike Hero 2017. Vi fortsätter där vi slutade och nu är det dags för fler sökande att få träffa juryn. Jag heter Gabriel och jag kommer från Laxå och är 15 år gammal. Hej! Då är vi ute på vårens första gäddfiske. Jag och 2 kompisar har en fiskekanal. Feg Fishing Team heter vi. Och vi fiskar lite allt möjligt. Men nu så fiskar vi absolut mest gädda. I princip bara gädda. Hej igen! Ja, då sitter vi här ute på sjön, våran hemliga sjö igen. Och idag så ska vi ha en fisketävling mellan mig och Fabian. Mina damer och herrar, nu är det dags för 2/3 av Feg Fishing Team att få möta juryn. Och jag tycker vi tar hit dem båda två samtidigt faktiskt. Så grabbar, välkomna hit. Jag förvarnar för lång deltagare. Trots att jag har klackskor på mig så jag vill ha er på varsin sida känner jag. Det kan vara lite... Oj! Ja. Jag heter Fabian Ersson, jag är 15 år gammal och jag kommer från Örebro. Har din längd någon fördel när du fiskar? Ja, kanske om jag får lite längre eller högre höjd när jag är mothugget kanske jag får bättre vinkel än de som är korta eller kanske längre kast när jag kommer högre upp. Men... Gör han bättre mothugg än vad du gör? Alltså ofta så tror jag faktiskt han gör det. Han sätter mer fiskar. Det vet jag inte. Ja, välkommen. Kom in. Tjena. Tja! Tja! Hallå. Tja! Stefan. Fabian. Hur lång är du Fabian? 2,03. Spelar du basket? Jag har gjort. Wow. Slutat sen Ja. i höstas. Hur länge har du fiskat? Alltså, om man säger fiskat med haspel. Ja. Det har jag gjort sedan jag var 7 kanske. 7, okej. Tafs. Ja, Är det något som du brukar använda när du fiskar? ja. Du ska få göra en tafs Ja. åt oss Jajamän. på fluorkarbon. Ja. Varsågod. Då ska vi se. Nu får vi se hur våra YouTubers klarar juryns tester. Det beror lite på, de är väldigt aggressiva efter leken så då är det ofta att slänga på det största man har. Och har jag erfarenhet av. Det är bra, tycker jag. Ja. Hur ska du göra för att charma juryn där uppe? Babbla på så mycket det går. Hur kommer det sig att du har liksom fallit för gäddan? Vad är det som gör att det är det som du håller på med just nu? Den är så vacker. Så starka huggen också, stora också. Starka. Man kan stå och fiska en hel dag och sen helt plötsligt kommer en stort hugg och smackar på i spöet. Ja, och så har de väldigt fina fiskar också. Fin täckning. Ja, du sa det, men vi håller med. Hur har du förberett för att komma hit idag? Jag har sovit på hotell och käkat hotellfrukost. Vad bestod frukosten av? Det är jag alltid nyfiken på. Äggmacka med bacon. Det är trevligt. Jag hade röstat för pannkakor, men äggmacka med bacon blir säkert också skitbra. Vi får se om du har vad som krävs. Du ska få gå in och möta juryn, så varsågod. Hallå! Vem är du och vad kommer du ifrån? Jag heter Lukas Brofors och jag kommer från en stan som heter Stenungsund som ligger 5 mil norr om Göteborg. Jag fiskar liksom havsöring, jag fiskar makrill, jag fiskar lax, abborre, gäddar och... Du som har fiskat lite olika arter här, om vi säger att vi har en tafs som ser ut så här. Yes. Varför har vi den så här lång? Varför har vi den så här lång? Framförallt när vi fiskar med jerkbait. Hur kommer det sig att den är 40 centimeter? För gäddan kommer ju inte svälja betet och hela tafsen. Nej. Så att min fråga är, varför har vi tafsen minst 40 centimeter så här när vi fiskar? Och framförallt då med jerkbait. Tänk dig så här. Du kan ta en bustjörk här. Sådär. Bang. Och jag menar betet går ju lite så här va? Det kan ju vara då för att betet ja, jag vet faktiskt inte det. Jag har inte tänkt på så himla mycket men jag gillar att ha lite längre tafsar så.
Om du fiskar jerkbait och den svänger ut så kommer gäddan oftast att ta betet här Fattar jag precis. och då kan den vara utsvängd här. Ja. Och har du för kort kast då kommer den att ta huvudlinan och så går linan av. Många gånger så det finns ju korta tafsar som sägs och det är förkastligt. De här korta tafsarna och folk säger det var så stor fisk så den åt upp både lina och tafs, men det är oftast att linan har en liten böj i vattnet och så får den in den och så går grejerna av. Fan vad du kan grejer alltså. Så är det. Shit. Fast nu var det ju inte trumman vi intervjuade här utan det är ju dig vi vill lyssna på, eller hur? Bra tips från trumman där. För det gäller att grejerna håller när storgäddan hugger. Vad jag förstår så har du fiskat aktivt gädda i knappt 2 år nu då. Ja. Inte fiskat så mycket i skärgården och så vidare. Nej. Tävlingen är tuff. Den är Ruggigt jättehård. tuff. Ja. Så att jag måste tyvärr säga nej. Ja. Jag tycker det är jätteroligt att lyssna på dig, Gabriel, och den här Feg Fishing Team ska jag absolut kolla upp alltså. Däremot så måste jag också säga nej för jag tror inte det räcker till den här, inte i år. Nej, tyvärr. Det vart inget. Ingen biljett. Nej. På riktigt? Jag skulle få göra en tafs från grunden alltså. Och det var knuten jag failade på skulle man kunna säga. Den vart jätteful och den höll men den vart som sagt instabil och väldigt ful. Hans knut har jag aldrig sett förut, kan jag säga. Jag tycker vi alla ger han en varm applåd och tack så jättemycket. Självklart ska vi fortsätta göra videos på Feg Fishing Team. Så det är bara att hålla utkik efter dem. Man kan ha väldigt bra fiske på det här för lek. Det är inget snack om saken. Men jag personligen tycker att det här betet passar bäst på grunda områden. Inte i branter. Framförallt inte på våren. Jag måste tyvärr säga nej. Skitfiske. Ja, skitfiske på er också. Ja. Hej då. Hej. Vem var dummast? Allihopa. Ja. Kanske tveksamt första valspinnerbait i april. Även om du får fisk på det så hade det inte varit mitt första val. Ja. Jag hade nog väntat med det tills slutet av maj eller något sånt där. Tyvärr måste jag säga nej. Hur gick det? Ja, det gick bra. Det gick bra? Ja, men jag kom tyvärr inte med. Nej. Jag kommer tillbaka nästa år. Bra jobbat allihopa, även om det inte räckte hela vägen. Nu tycker jag vi frågar trumman vad han letar efter hos en duktig gäddfiskare. En av de viktigaste egenskaperna som jag tycker för att vara en bra gäddfiskare eller sportfiskare är att planera sitt fiske innan fisketuren. Det är alltså viktigt att vara, ska jag fiska grund, ska jag fiska djupt, vilken årstid är det? Är det nära lek, ska jag fiska i närheten av en lekvik och så vidare. Att kunna kasta ut en wobbler och veva in, det lär sig alla väldigt snabbt. Utan det är just planeringen och det runt omkring som kommer vara det avgörande för att du ska få den här stora fisken. Det är så sant som det är sagt i trumman säger. Så nu får vi hoppas att nästa sökande har just den egenskapen. Jag heter Gustav Sarri, älskar att fiska gädda och jag bor i Täby. Fiskar väldigt mycket efter stor pelagisk gädda. Är du nervös för att träffa juryn? Lite. Hur ska du göra för att charma juryn där inne? Berätta om vad jag kan och vad jag har för kunskaper. Jag har fiskat gädda i kanske typ 4 år. Och jag kommer faktiskt inte ihåg mitt första minne. Men ett av dem var när jag var med min kompis på en brygga och skulle börja fiska. Så tar vi ett kast här och vi hade bara ett spö så vi behövde dela på det. Och sen så får vi på en ganska stor gädda då. Men just där vid bryggan så blir vi helt i chock och så ligger en tjej där och solar som hinner fota oss. Men så hinner gäddan så här lossna sig och just pulsen man får då och när man känner att gäddan hugger, det är nog det jag älskar mest. Stora gäddor, hårda hugg och tjejer som solar. En riktig solskenshistoria. Tjena! Hallå! Tja! Välkommen! Gustav. Hej Mark. Vad sa du att du heter? Gustav. Hej Gustav, Tja. välkommen hit. Tack. Vi säger att det här är i juli. Juli.
Och vattentemperaturen är 17 grader. 17 grader. Vilken tidpunkt skulle du tänka dig att fiska och ungefär var någonstans skulle du fiska? Jag kan börja säga direkt att jag skulle köra gryning, och, alltså tidig morgon och kväll. När det håller på att skymma och solen håller på att gå upp, för då är det inte lika varmt. Trumman verkar instämma med taktiken. Snyggt! Tjena! Tjena, Läget? det är bra. Bra, vad heter du? Felix Pettersson. Välkommen! Tack. Ja, jag heter Felix Pettersson, kommer från Karlskrona och är 15 år och jag fiskar med Karlskrona Gäddhäng. Ja, det är jag och en kompis som har Karlskrona Gäddhäng-teamet och vi har en Instagram-sida och ja, det är väl det som vi har gjort än så länge. Vad brukar du käka när du är ute och fiskar? Ja, det beror ju på hur länge jag är ute, men är jag ute en hel dag så tar jag med någon engångsgrill eller så grillar lite korv. Har du med dig något fika ut? Om man bara är ute några timmar så fiskar man hela tiden. Inte jag. Brukar du få fisk när du är ute? Ja, för det mesta. Kan inte du ge mig tips och råd? Fiska hela tiden. Fika mindre? Ja. Jag kan säga att jag har varit nere i Blekinge och fiskat 4 dagar. Hur många fiskar tror ni jag fick? Lite där. Jag fick 1 fisk på 4 dagar. Ja, jag började fiska när jag var typ 4 år och sen, men alltså seriöst efter gädda var väl när jag var 8, så började jag med det. Det var min morfar som lärde mig att fiska och sen har jag bara fortsatt med det. Tycker att det är skitkul. Varför PB på gädda? 10,45. Vad, 10,45? Ja. Det är bra, men han kommer ju från Blekinge, Ja, herregud. det är Det så, är ju alltså ett av mina favoritställen. Ja, det är inte mitt favoritställe i alla fall. Så det har blivit lite gäddor genom åren. Ja. Vad har du efter, har du liksom många där kring? Jag har 24 över metern. Det är bra. Ja. Jag heter Hannes Eriksson. Jag är 13 år gammal och kommer från Växjö. Och där fiskar du massor med gädda. Ja, stor gädda. Stor gädda också? Så. Vad har du för rekord? 11,3. Oj, oj, oj! En 10-klubbare! Snyggt, grattis! Tackar. Isak, nu i den här båten som ni fiskade i så var din polare bakom dig. Och du skulle göra ett fint kast med ditt fina spö. Ja. Du kanske inte var så aktsam. Och din kompis bakom hinner precis skrika akta mig! Och då sätter du den här kroken rakt i hans kind. Så han ser ut som en punkare. Hur får du ut den här på enklast möjliga sätt? Power cutter. Ja. Ta den här då. Ja, klipp bara. Ah! Han skriker i panik. Blodet sprutar. Först klipper jag av. Ja, just det. Så här då. Så. Då drar jag ut hullingen och sen klipper och sen drar jag ut. Räddar du din kompis. Ja. Ja, det är bra. Vad heter du? Jag heter Simon. Hur gammal är du? Jag är 15. Och varför är du vår nästa Pike Hero? Ja, jag är duktig på att fiska. Jag fiskar väldigt mycket. För att jag gör beten också. Jag gör gummibeten själv. Om du får lista från 1 till 3 vad som gör en bra fiskare. Teknik, vattenkännedom eller färg på bete? Vattenkännedom. Hej, Niklas Hårman heter jag. Jag är arrangör utav SMEDA, Catch with Care Sportfish Master 2017. Vi kommer skriva svensk sportfiskehistoria i år. Vi kommer livesända från finalen den 22 oktober där 10 team slåss om titeln och platsen i Fly vs Jerk 10. Vi kommer ha filmteam ombord på båtarna, ni kommer få träffa profiler och vi kommer även ha en sportstudio under hela dagen. Likt ett Vasalopp. Har du fortfarande inte anmält ditt team så gör det på sportfishmaster.se. Under lördagen den 21 oktober så kommer vi förhandsvisa finalen Pike Hero 2017. Och var med och heja fram ditt favoritteam. De behöver er. Vi syns live 22 oktober. Varmt välkomna! Mina damer och herrar, nu är det dags för juryn att leverera sina beslut. Vi håller tummarna för grabbarna. Isak, konkurrensen är ju stenhård i år i Pike Hero 2017. Vi söker ju någon som har kunskap, erfarenhet, som älskar att fiska gädda. Som vi vet kommer
kunna stå i den konkurrensen som kommer bli i Vimmerby. Ja. Och jag, Markoolio Lehtosalo, tror att du är av det rätta virket. Därför säger jag ja. Alltså att ha ett PB på 11,3 när man är 13 år gammal, det är ju inte många 13-åringar som har det. Nej. Men i år så måste jag tyvärr säga nej, alltså. Jag är ledsen. Han har då PB på gädda på 11 kilo, en abborre på 1,8. Alltså det är klart han ska gå vidare. Alltså jag säger ja. Jag har ett par frågor. Vad är det som gör och vad är det som du tror varför du ska kunna bli årets Pike Hero? Jag har ett jäkla pannben och jag lägger tid på vatten jag verkligen tror på. Jag tycker att jag har en sån bred erfarenhet. Jag har bestämt mig. Du går vidare. Tack. Så är med det. Bra. Grattis. Jättegrattis. Bra. Vi ses i Vimmerby. Det gör vi. Ja, det gör vi. Bra. Vi syns i Vimmerby. Hej då! Ja, det gör vi. Hej, hej. Yes! Snyggt jobbat! Hur känns det här då? Det känns jättebra. Ja! Gå och krama mamma! Gör det! Ja! En applåd! Hannes Eriksson följer med oss till Vimmerby. Det betyder jättemycket att jag går vidare. Det betyder otroligt mycket, för detta är det roligaste som finns. Mitt svar blir ja, du går vidare. Vi ses i Vimmerby. Ja. Good luck. Vi ses där nere. Ja. Skitfiske. Ja! Yes! Bra! Stig till lite grann nu. Ja! Ja! Hittills så är han en av mina favoriter. Ja. Han kommer kasta bra, han kommer bli farlig. Ja, han kommer bli ruggigt farlig. Han kommer ihåg det här nu, grabbar. Ja, vad jag säger. Ja, jag kommer ihåg det. Ja. Snyggt jobbat! Välkommen till Vimmerby! Woo! Ja, men det är klart att vi ska ha med Hälsingland i slutelimineringen. Yes! Vi ses i Vimmerby. Skitfiske på det, yes! Det regnar guldbiljetter i Pike Hero. Grattis Gustav, Hannes, Felix och Simon. Ni är vidare till slutelimineringen. Men hur gick det för vår långa YouTuber Fabian? Ja, men jag är rätt klar med vad jag tycker. Ja. Det känns som att du är en van fiskare. Du tacklar snabbt, använder fjädringsstången, du valde rätt storlek på krok. Så jag säger ja. Välkommen. Tack. Ses i Vimmerby. Ja, det gör vi. Ha det bra. Skitfiske på det. Skitfiske. Hej, akta taket. Jarrå, det blev en plats för Fabian också. Alla är verkligen superduktiga, men tyvärr kan ju inte alla gå vidare. Det som jag saknar lite grann är att du kanske inte har varit runt och sett många olika miljöer och fiskat många olika ställen och sådär än så länge. Jag måste säga nej. Alltså gäddfisket i Sverige har exploderat. Det är otroligt mycket ungdomar, både tjejer och killar, som är jätteduktiga. Du behöver få lite mer erfarenhet och kanske prova lite flera vatten. Så att tyvärr, jag måste säga nej. Men sluta aldrig att fiska. Nej. Du bara nöter på. And you'll be back next year, okay my friend? Respect. Ja. Jag fick ett ja i alla fall. Vem då? Markoolio. Snyggt Marco. Men vad hände med de andra? Det var att jag hade fiskat på för få platser. Så. Men hur många ställen har de fiskat på då? Många fler antar jag. Men det har du också om du skulle vara 45 år och surig gubbe, jag lovar. När jag var 11 år så tittade jag lite i Svenskt Fiske, svartvit tidning. Jag hade inte ens hälften av den kunskapen som finns hos dig. Du har åldern för dig. Jag hoppas att se dig igen, men jag måste tyvärr säga nej. Jag kommer instämma med trumman och mitt svar kommer bli nej det här året. Men du ska inte låta det nedslås av det här, utan bara nöta på. Och sen så kommer du tillbaka till Pike Hero 2018. Söker igen. Ge mig en kram. Skitfiska. Ja. Vi syns på sjön. Yes, det gör vi. Okej. Ja. Ja. Du gillade Spotted Bullet?
Varsågod. Tack. Den tar du en stor gädda på. Ja. Jag tror att du kommer klippa 10 kilo på den där. Yes. Hejdå. Ha det bra, tja. Nästa vecka är det dags för årets sista sökande att möta juryn. Och med endast 6 biljetter kvar är konkurrensen hårdare än någonsin. Vi hälsar på hemma hos Wilhelm. Jag heter Wilhelm Manneberg. Det blir fler stenhårda auditions. Vi kan inte bestämma oss just nu. Inte? Vi pratar fiskedrömmar. Jag skulle vilja jobba som proffsfiskare. Träffa vloggaren David. Tjena allihopa. Idag ska vi fiska lite gädda. Och så tar guldbiljetterna slut. Vi har precis här nere i väntrummet fått beskedet av att det är 2 sökande kvar, men endast 1 biljett. Missa inte det i nästa veckas avsnitt av Pike Hero 2017. Om det här var första gången du tittade på vår kanal får du inte missa våra andra, fler än 700 gratis fiskefilmer. Och vi lägger upp nya varje vecka. Mina damer och herrar, jag heter Matilda Lejon och du tittar på Pike Hero 2017.